Sveas son heter Lena Anderssons nya roman, en berättelse om folkhemmet. Och jag kände igen mig väldigt mycket i väldigt många miljöer och tidsandan. För det är mycket detaljer i den här boken. verkligen. Välkommen hit. Tack. Jag har faktiskt tagit med hit lite kakor också. Mm, det, var bra. För det här är ju Sveas... Några av de är favoritkakor, va? Ja, ja. Just det. schackrutorna. Där, inte just minst. Svåra att göra, tror jag. Och de här hallongrotterna. Eh, mm. Det här är verkligen med små detaljer <laughs> som du målar upp en tidsanda av folkhemmet. Svea själv är, är född... Var är hon född? Runt 1905, eh, kan man tänka sig. Ja, 1905. Mm. Och då får man verkligen en inblick i ett eh, fattigt Sverige. Ja. På många sätt fattigt. Just det. Och det är nästan som man glömmer, det är inte så länge sen. Men det är väldigt långt ifrån bekvämligheter som vi har idag. Det gick ju väldigt fort där. Det var det också jag ville skriva om. Hur, hur enormt fort det gick att göra de här stora kliven mm. under 1900-talet i Sverige. Eh, hon växer upp i fattig-Sverige med, med eh, inga... Inte ens värme. Och sen så kan man då, vill jag då skriva om det här. Vad projektet som var att först och främst få... El, och vatten, och mm. värme, till alla och dusch och badkar. Som var enormt. Det var enormt stort. Ja, precis, ja. Exakt. Och så gifter hon gifter hon inte upp sig lite grann. Lite. Ja. Med en e liten egen företagare egenföretagare. Mm. Ja. Åkeri har mm. han. Mm. Och sen så får de ett barn som inte klarar sig. Mm. Men sen kommer Ragnar. Just det. Och Ragnar är en av huvudpersonerna. här. Ja, han är verkligen den, huvudpersonen som det handlar om, mm. ja, den stora huvudpersonen. Men när jag läser om Ragnar, som alltså är född 1932 och det är ju precis innan krig, andra världskriget, den här mellankrigstiden och så vidare så, så känner man också att det är något sorgligt hela vägen. Mm. Det är sånt vemod. Det här är ja. en av Sveriges... Det exploderar fullständigt, folkhemmet, mm. I, mm. i allt egentligen. Mm. Det är en väldigt ljus tid som senare ska följa. Men Ragnar han är på något sätt som Ior. Han, är liksom, han utvecklas inte riktigt. Han vill så gärna, Någonting ja, men, håller honom tillbaka. Han vill inte riktigt utvecklas heller, kanske. Han, han tycker väl att man inte riktigt kan utvecklas. Man är den man är. Och och det mm. ska man inte hålla på och låtsas vara något annat. Så något Jag ville skriva om en, den, den mentala folkhemmet. Mm. Alltså, den, som jag tycker typiskt med det och en typisk person som också är kluven mellan att lusten att utvecklas och våga och att man ska samtidigt vara nöjd med att vara. det ska räcka att vara vanlig. Det är också en del av att man. Det behöver inte vara märkvärdigt. Det är fint nog att vara vanlig. Men det är ju inte det för Ragnar. Det är en konflikt Han är väldigt kul kluven. Det är en, det är en slags nästan ideologisk konflikt som rasar in i honom och som mm. tar sig olika uttryck. På idrottens område då får man... Får man försöka sträva mm. medan man ska in, inte bara tänka på att sträva i resten av livet. För då slits samhället i tu och mm. man, man vet inte vem man är. Och, och det är ju det som är modernitetens konflikt. Att framåtrörelsen har ett vm i sig. Mm. Alltså, och det försökte jag greppa för det sätter ju igång väldigt mycket tankar. Om man backar tillbaka, han, han växer upp och hamnar i en på något sätt en konflikt något Han vill inte mm. ta över det här åkeriet sen när han blir erbjuden det. Han vill skapa en egen framtid, för nu har det ju sagts att mm. framtiden bara ligger där och väntar ja. på Ragnar. Ja. Och egentligen så drömmer han ju då om att bli konstnär, eller någonting som han inte tycker ändå att ändå han kan. bli. Mm. väldigt dåligt fo självkänsla. Fotbollsspelare och konstnär. Ja. Um, ja, då, dålig, dålig självkänsla, kanske. Dåligt självförtroende. Kombinerat med att han, han tänker väldigt mycket på någon slags ideologi. att man, man det finns ingen anledning att tro att... Det, finns, det är inte så stor chans att man kommer vara en sån som är utvald. Det troliga är att man hamnar på mitten. Så Man ska inte ta en massa risker, för det kan gå dåligt. Och, och Det här är ju så intressant. Varför? För, för Budskapet var ju att alla ska med på vagnen. Mm. Nu ska vi höja kunskapsnivån, mm. utbildningsnivån, mm. standarden allt ska liksom bara bli sådär som jag drömt om och sen så betalar de här människorna ett slags pris av att samtidigt så håller de tillbaka sig själva räknar jag det i alla fall. samtidigt som det går bra för dem det händer ju allt det här med man får ju lämna sin bakgrund då. det gör ju även han han stakar ut ett eget liv och blir något annat än sina föräldrar vilket är väldigt viktigt i den här tiden då att Man ska kunna vara fri och göra något annat, bort med det här gamla. Att man går i sina, att man blir vid sin läst. Eh, så att Det är både och, tycker jag. Det, det finns en framåtrörelsen och, och så får man alla de här tryggheterna. Och så är det någonting med att så är någonting när man får det så ja, då, då är man inte nöjd med det längre. Ju. Och, och, och Det här brottas jag med i boken, och min huvudperson. Eh, vad ska man vara nöjd med? Ska man vara nöjd eller ska man hela tiden gå vidare på behovstrappan? Mm. Eh, när man väl har fått ett dusch och badkar då räcker ju inte det. Då är det, då är det standard. Då är då är det... jag inte lycklig av det, upptäcker jag. När jag kommer dit. Nej, så är det ju. Men det, det, det är, ju, det är ju viktigast innan man har det. Och sen, är man, sen är det en självklar grund och standard. Sen måste man gå vidare. Och Det är ju modernitetens och frihetens dilemma. Att vi kommer, Dels kommer vi att svika våra föräldrar på något sätt. Lämna dem bakom så att de känner att det inte dem. Ja, och skämmas nästan för det då, det förflutna. Ja, det gör ju Ragnar mycket. och Det gör också folkhemmet. En av de viktigaste delarna tycker jag i den ideologin och det som bar upp folkhemmet var att historien var dålig. Mm. Det gamla är fel, det måste lämnas bakom oss. Man hade inte fattat riktigt förr. Man visste inte. Nu vet vi bättre. Mm. Och det där lever vi faktiskt fortfarande i. Vi har ju lämnat folkhemmet som projekt men vi har en mycket stark tilltro till Framåtrörelsen och en olycklig, ett olyckligt förakt för till exempel dåtida kunskap och kunskap mm. från förr. Vi tror att, att, att det går så rasande fort, hela tiden men det gör inte det. det är Vissa saker som utvecklas, men människan utvecklas inte särskilt mm. mycket. Inte alls, kanske. inte alls Nej, men, men de, ja, de mänskliga problemen är ju vad de är. Alltså, mm. det, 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 det är bra att vi inte utvecklar så mycket, för då skulle vi inte känna igen oss. Mm. alls. Mm. Jag menar, vi, vi utvecklar teknik och vetenskap, och sånt, men inte hur man tänker om sig själv. Och... Du har ju fångat oerhört väl. Vi tittar på de här kakorna som Svea bakade. Hon är otroligt stolt över att hon kan baka, till exempel. och hon lägger... Hon sparar, och varje gång Ragnar kommer så är det kaffekakor. Han ska bli tjock. Han tjock. får absolut inte vara smal, för det är ett tecken på dålig tid, dåliga tider. Fattigdom. Ja. Fattigdom. Ja, så hon matar honom med de här goda kakorna. Det om du vill sen. sen får du gärna ta i du En annan bra tidsmarkör är Vällingby som förort. Ja. Jag tänker på de här förortsområdena nu mm. vi beskriver som problemområden. Mm. Västerort utanför Stockholm delvis har ju beskrivits som ett problemområde. Men här är det ju framtidshopp. Ja, Vi har ja. en bild jag tror det är från 1950-talet. 1954 ja. invigdes det. Ja, och då kom ju hela världen till Vällingby ja. och skulle dit och studera den här nya ABC-förorten. Mm. Ligga på ett ställe och så här. Och den gröna så, linjen, tunnelbanan gick dit. och det var stort. Vällingby är fortfarande fint. Jag tycker fortfarande de 50-talsförorterna är fina. Sen har de ju förstört Vällingby tyvärr med mm. sådana här konstiga överbyggnader och inglasning. Mm. Det, menar, det är verkligen oestetiskt som det har blivit. Mm. Men det var otroligt vackert. Och där växte jag upp också, så jag kände så väl igen med alla de här beskrivningarna att det fanns en, en framtidskänsla. Ja, och det där har ju Ragnar. Alltså, han, han gillar ju det här Framtiden, att bort från det gamla, och mm. orena, smutsiga, sneda och vinda. Han vill ha räta vinklar, mm. snygga, rent och snyggt och prydligt och, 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 och rena ytor. Mm. Så att Han bygger sina hus, för han vill inte att någon ska ha bott där förut. Och han bor i Birkastan, som är bland det finaste man kan göra idag i Stockholm. Idag, ja. mm. Men han tycker inte alls om att bo Nej, Då är det här. ruffigt och gamla mm. rossliga rör. och Det är mm. väldigt omodernt. Mm. Med inga, inga tvättstugor, och så, inga, inga tvättmaskiner. och sånt där. Faciliteterna kom ju sist in till Stockholms innerstad. Mm. Så han ut. Då var det ju ut. Under folkhemmet var det, ju, det moderna var att flytta ut från stan. Mm. Det var osunt att bo i stan. Det finns ju några ögonblick där han verkligen är lycklig. för nu har vi... Den här boken är tillägnad Elsa. Man ser att eh, det finns drag av dig, tänker jag då. Du är ungefär Elsa-ålder. Ja, just det. Precis. Mm. Nej, det är inte tillägnad Elsa. Utan... Nej, jag tyckte det stod till nej, Elsa. Nej, det står inte till Elsa. Det är att första delen heter Jaha, Elsa. jag ja, som ja, tänkte att det nej, var Nej, det är Elsa, det är tre delar, Elsa Ragnars via. Okay. Nej, det är inte till Elsa. Men... Ja, men Elsa är ju min generation då ja. och eh, min eh, också position i den här klass, folkhemmets klassresor. Tredje, tredje generationen kan man säga. För Elsa är ju. Eh, det finns en väldigt kärleksfull relation mellan Elsa och Ragnar. Det är kanske den mm. mest kärleksfulla upplevelse jag gör som. Mm. Och där verkar det som, som Ragnar mm. blir lycklig när han ser att hon verkligen. Han skjutsar henne varenda mm. helg. Det känner ju mm. föräldrar igen till mm. skidtävlingar. Och då känns det som att han blir verkligen lycklig när hon vinner. Ja. Då är, lycklig. Mm. Ja. Då är han som lyckligast. Ja, Då är han så lyckligast. Idrotten är viktig i den här boken, för att det, är, det är hans projekt. Mm. Idrotten och den är oerhört viktig i folkhemmet. Idrotten. Det är också de vanliga människornas sätt att komma någonstans och göra något av sitt liv. Och han, för Ragnar vill att det ska vara någon mening med det man gör, Det ska vara strävan. Man ska, man ska liksom ha nån... Det ska vara någon nytta med det man gör. Mm. Man ska inte bara vara slapp och loj. Och, njuta, eller, utan det ska, man ska någonstans. Och det, mm. det enda han kan riktigt liksom greppa där vid lag är idrotten, för då förstår han vart man kommer. och Det där kan jag det är så mätbart. Väl mätbar. man, liksom, man förstår inte riktigt vart man ska i de andra fälten. De är så oklara, men idrotten är så klar. Det finns VM, OS, DM, SM. Det är så oerhört ordnat. kan du känna igen själv i det? Ja, Jag känner igen precis den känslan. Alltså, jag är ju på med mm. eh, och att, till exempel eh, De här andra sfärerna... Man förstår inte vart man, vart man ska om man mm. påbörjar den resan. Men med idrott kan man ju förstå var, vart man kan komma. Det finns en scen som ju då är också sorglig. Man blir nästan frustrerad över Ragnar. Liksom det ligger ju där. Ta mm. för mm. dig. Och det är när han bli blir uppkallad till rektorn, på, för han är ju då möbelsnickare, ja. finsnickare, finsnickare. Ja, och får sånt där diplom i statshus mm. och så vidare. När han är ung och så blir han ändå lärare, för det är lättare. Alltså, ja, så det är mindre, mindre riskabelt. Mm. Mindre riskabelt mm. Och mm. bättre ekonomiskt. Slöjdlärare. Slöjdlärare. Slöjdlärare, just det. Och Sen så blir han uppkallad till rektorn, som säger att han ska få bli studierektor. Rektor. Och så går han hem och så kommer han tillbaka och tackar nej. Ja. Men, men, han vågar inte. Nej. Uh, han vågar inte lita på att rektorn ser rätt. Nej. Han vågar inte lita på det omdömet. Det måste vara fel. För han, han vågar inte tänka att han är så duglig för att han ska klara det. Men det. För Han är ju ganska logisk, och så, där, så det skulle Nej. han säkert ha gjort. Nej, vågar inte. Och det är också väldigt... Man höll tillbaka sig, man, man ska inte vara märkvärdig. Man tänkte inte ska väl jag... Det, det, vi, vi talar idag, idag om att det är kvinnligt. Jag skulle snarare säga att det, det var väldigt typiskt också under den här perioden, att för alla. Var det nödvändigt att alla skulle vara på nåt lika? och ja. Ingen skulle vara ett jag jag först och jag tar för ja, mig. Ja, det gillar ju inte Ragnar. Att man, på ett positivt sätt, tycker jag. att Det finns ändå en en, en, något positivt i det. Att man inte bara ska tänka på sig själv. och så där. Ja, Det var nödvändigt. Det var nödvändigt. en följd av och en förutsättning för både och. Alltså både förutsättning för och en följd av folkhemmet. På något sätt. Att jag skulle säga att han är, hans pessimism är i stort sett realistisk. Det är för att han är en stor realist som man tänker att det är inte troligt att man, att man kommer bli något av en. De flesta blir ingenting av det. Ett vanligt liv är vad man får nöja sig med. Och man ska ta på på drömma och så här. Så att, det, det, var nog, det var nog inte mindre vanligt. Det, var nog, det är nog likadant än, egentligen. Men nu har vi en massa vi har en ideologi med att vi ska drömma nu. Då var det mer så här sakligt realistiskt. tror jag Då kan man undra om man skulle studsa det här mot äh, nutid. Mm. Unga människor som växer upp idag ja. där vi ser att psykisk ohälsa ökar. och så vidare och Då tänker man ju, pratar man ju ofta om att det är alla valmöjligheter alla drömmar. Mm. som ligger där Du måste nästan också försöka ta för dig av de här för att bli någonting. Mm. Ja, det kan ju skapa väldigt mycket olycka. Förstås. Att det finns så mycket, man tror att det finns så mycket möjligheter, och så gör, gör det inte det realiteten för att Man kommer inte ändå vara en sån som passar för allting. Alltså de här, att inte vara realist om sina... sina Förmågor. Det är en hårfin skillnad mellan att eh, kanske hålla nere sig själv och att eh, vara realist. Men, eh, men, men allt det här som vi ser nu, det börjar någonstans i folkhemmet. För det, är ändå, det är ändå modernitetens första mm. station. Att du ska kunna kasta loss. Mm. Så det, det var det som har rullat, rullat på fortare nu. Sen vet man inte hur Elsa kommer må i framtiden. Nej. Men det man ser är att hon tar verkligen för sig av utbildning. Mm. För Hon blir ju någonting som Ragnar inte ens kan... Han förstår inte ens vad hon pratar om Nej. när hon disputerar. Nej, hon disputerar till och med, ja. Ja. Så att, Och med. Det är ju folkhemmets eh, vad blir det? barn eller barnbarn. Ja, då kan man säga att det Ja, det får man välja vem, vilken som är startpunkten. Mm. Men Barn eller barnbarn, ja. Mm. De disputerar, helt enkelt. Och han är, han, ja, är faktiskt kluven till det, för att man, barnen försvinner. Han förlorar henne. Mm. Han har ju haft henne som mm. tätt in till sig i alla äh, ja. ja. Och Nu står hon där, dit han inte har något tillträde. nästan. Han upplever det så, även om han får komma dit. Så han känner det som att ja. nu, då, man lämnar, sina, han lämnar ju sina föräldrar på samma sätt. Det här är moderniteten. Mm. Det, är... det är väldigt spännande. för det är egentligen Även om du har kryddat det med väldigt bra tis, det typiska detaljer, så är det verkligen en mental resa. Mm genom de här olika generationerna? Ja, det var så jag tänkte att det skulle vara. För Jag vill inte ha för många rekvisita, av utan jag vill ha det här som stämmer med figurerna, med mm. karaktärerna. Kakorna, idrotten, kanske lite Nacka finns med men det är för att det är Ragnars värld. Mm. Bernt Johansson. Mycket idrottsreferenser. Det är det. Du.